Hey, sie Benner, jag ska visa hur jag har sett en klänning som heter Be Free. Här har jag backstick. Vi klipper mot viktigt en gången. Läget till 0,5,7 to 1 centimeter. Du kan välja, det beror på maskinen ska du använda. Jag tycker om att lägga 1,5 centimeter. Fick påsar. Då börjar jag här. Framstick. Mot viktig kant. Omgången. Sid. Framstick. Så, vi ska börja se på fickpåsar. Fickpåsar. Här. Framstick. Vi ska lägga här. Går här. Här. Jag ska nulla här. Jag ska nulla här. Gör på samma sätt. Det är jättebra att veta hur man fixar poser. Det är jättelätt att fixa här. Jag ska visa er. Jag ska överlocka här. Här. Jag ska visa er. Jag har gjort här. Vänta lite, jag ska svänga här. Här. Jag har överlockat det här. Och här. To be a if you know so hard. Let only can see. Perfect. Villager. Rätta mot det rätta. Nollar.
Nu ska jag göra samma sätt. Sida fram i stegen. Detta mot rätt på. Från sticket. Den. Det är inte svårt att se detta. Fickor. Nej. Dessa likväl. Här måste göra ordentligt. Vi måste fixa ordentligt här. Perfekt. Så. Här. Ni kan se. Jag ska överlocka här. Jag ska göra på samma sätt på den här sidan. Jag ska börja. Ja. Så. Jag ska visa er. Ja, jag har överlockat. Här. Här. Jag ska visa. Vi ska se ut. Framstick. Vi ska framsticket se ut. Här. Jag ska göra så här. Nolla här. Nolla här. Fick på så mycket här. Jag ska göra på samma sätt här. Flicka här. Så, jättelätt att se den här klänningen. Så, nu ska jag fixa backsticket. Backsticket är så här. Backsticket. Vi lägger
Batstiköt rätta mot rätta på femstiket. Men gör du så här. Rulla här. Armar ligger här. Här, perfekt. Nu ska jag göra på samma sätt här. Du måste vara försiktig till. Du kan inte dra tyget. Du måste kolla om det är rätt. Så. Nu ska jag. Vi kan fixa här också. Axlarna. Axlarna här. Här. Jag ska se. Jag ska överlocka här. Axlarna. Här. Jag ska överlocka. Här. Be free. Nästan klart. Här. Borta med alla här. Så. Fick på så här. Klänningen är så klart. Jag ska bara fixa hösningar. Och ärmar. Här. Jag hoppas att ni förstår. Och hejdå. Vi ses snart. Tack så mycket.